svart på allt jag gör upp hoppet. Hej, vet du hur man jagar älgjakt? Fröken eller mästare? Låt han vara. Han har inte gjort mig någonting. Det här är ohyfsat. Titta vad jag hittar. Jag hittar älgfoder. Älgar älskar såna här svampar nu. Perfekt. Inte äta det. Jag håller på att äta svampar nu också. Oh my god. Kolla. Vad är jag så? Kan du fixa ditt halsband i alla fall, eller?